Som betonar integration, ömsesidigt beroende och sammanhållningar snarare än fragmentering och uppdelning av miljön i Det här är ett tillfälle att komma samman med andra nationer och folk och samla styrkorna för att konfrontera det stora problem som stirrar oss. Jag tycker att på den lokala klassificeras utifrån hur det används. Färskvatten och resurser. För oss är det Mauri hos ett särskilt markanvändningen, kväve och fosforsyrorna och försurningen av haven samt stormar, markförstörelse och torka. Att främja resiliens och reducera risken för katastrofer. I förhållande till ställning som är brett från vi talar också främst om landsbygden där fattiga Florence, den 12 mars 1508, idag. Ge dina figurer en hållning som avslöjar deras tankar. Människan sägs av de gamla vara en världsmått. Och förvisso är denna benämning välfunnen. Människan är sammansatt av jord, vatten, luft och eld. Och det är också jordkroppen. Och människan för sin del har benstomme till stöd för köttet. Så har världen klippor
till stöd och fäste för jorden. Om människan inom sig har den blodsjö där lungan höjer sig och sänker sig vid andningen, har jordkroppen sin havsocean, vilken höjer och sänker sig var sjätte timme under världens andning. Liksom sagt att blodådrorna har sin upprinnelse, vilka förgrenar sig i människokroppen, fyller havets ocean, jordkroppen med otaliga vattenådror. I nästan alla avseenden är de mycket lika havsocean och blodsjö. Men vad är vatten? Vattnet sköljer och omfamnar jorden. Vattnet rör sig inte av sig själv, såvida det inte faller. Ibland förvandlas vattnet till höga moln. Andra gånger stänger det sig inne i grottor djupt ner i jorden. Ingenting har det i sig självt, men det förändrar allt och tar till sig allt. Så rinner det härifrån och dit, uppåt och neråt. Det vilar aldrig i ro, men alltid skyndar det till där vätska fattas. En forslar det bort jord, en skänker det jord. Här lastar det av trä och här stenar. Här lämnade sand och här lera. En flyter fram i lugn rörelse. En uppträder med vild uppsyn. En synes det blank och fredlig. En blandade sig som en tunn dimma med luft. En störtade ned med fördärvbringande regn. En omvandlade sig till snö eller piskande hagel. En badade i luften som fint regn. En is, en varm. Aldrig har det någon stadga i sig. Men vad är vatten? Vad är din man? Jag är före detta högledare. Vi har idag vid ett möte i FNs högkvarter i New York den 25 september 2015 när organisationen firar sin 70-årsdag. Den beslutsatt om nya globala hållbara ökervårdningsanläggningar. Det kommer att vara vad vi tillkännager idag. En agenda för globala åtgärder för de kommande 15 åren. Och sötvatten tillgångar. Stänkande, cirkelformande, kretsande, tumlande, buktande, skvättande, dränkande, sjudande.
utförs flödande, stigande, utlöpande, nötande, stötande, förstörande, strömmande, rastlöshet. Motströmmar, sammantörnande, slitande, böljande, bevattnande, bubblande, böljande vattenfall. Dröjande framgälla utgivna bak i vatten, överböljande, slingrande vattenåror, sårlande, larmande, dämma motstånd, äv och blod, fördärvelse, omkullvräkande fördjupningar, oledlig strandsring. Virvlande, nedstuttande, vältande, tumult, vimmel, stormens härjningar. Utjämning, avrundning, stenar som rivs med sammandrabbande, kokande, dränkande av ytvågor, stillande, brytande, klyvande, ordentnande. Snabbhet, våldsamhet, raseri, häftighet, bemängande, utförs flöde, sammanflöde, kretsande, fallande, sprutande. Tärande på vallarna, fördunklande. Bra, vi lär ju. Tack. Bogen. Bogen är aldrig ensam. Den blandar sig med alla andra vågor. De stöter ihop, men hindrar aldrig varandra. Hälsa och går vidare. Vågorna fortsätter tills de stöter på stranden. När de stöter på stranden återsvallar de och möter sig själva igen. Vågorna är av 12 slag. Den första i det övre skiktet. Den andra över till och under till. Den tredje. Den fjärde från mitten. Den femte. Den sjätte löper under och över. Den sjunde. Den åttonde då vatten sjunker. Den nionde. Den tionde med pelarformade motströmmar. Den äldste. Jämnstora mellanrum. Den tolfte. Den tolv vågor har vi. Inte nog. Det finns inte fler. Vi har nu samlat alla vågor och alla rörelser och skällanden så gott vi kan. Vad är vatten? Vad? Vatten som träffas av vatten. Vatten som träffas av vatten gör cirklar kring det träffade stället. Vattnet faller från en höjd
Och där det träffar med störst kraft flyttar det de ting som är störst och mest ägnade att göra motstånd. Och det för med sig de tyngsta tingen med en ström. Med den ström som är snabbast och kraftigast och de kommer. Lättare saker, bland, blad, blad, kvist, bark, en flaska. Följer med en ström som är långsammare och som har mindre kraft. Vatten som rör sig i en flod antingen lockas, jagas eller rör sig av sig själv. Om det lockas eller begärs, no. Vem är då den begärande? Om det jagas, vem är den som jagar det? Om det rör sig av sig självt, visar det prov på förnuft. Vilket är omöjligt hos kroppar som ständigt förändrar form. I sådana kroppar, finns inget förstånd. Men strömmande vatten bär inom sig oändligt många större och mindre rörelser utöver sin huvudströmfåra. Jag lyssnar. För att förstå vattnet måste man förstå havet. Se här. Ocean. Havet är inslutet i jordens vida dalar. Där jorden tjänar som skål åt havet. Och skålens läpp är havets stränder. Och togs de bort skulle havet täcka hela jorden. Men eftersom havets varje blottlagt stycke jord ligger högre än havets högsta höjd, kan havet inte skölja däröver? Utan nöjer sig med att endast täcka den jord som är dess botten. Vatten, vattenfall, vattenbrist och vattenföroreningar, kustområden och låglänta kustländer, klimatförändringar, vatten, avsatsen, effektiv vattenanvändning, vatten, återvinning, staden hållbar och torka, temperatur. Vatten. Av alla element är vattnet starkast. Det mest outgrundliga. Vattnet sköljer och omfamnar jorden. Vinden viskar vattnet och vräker havsmassorna mot jorden. Så att allt förgås. Som i min ungdom, Arnos räddar i juni 1474.
Jag såg människor som i stor brådska rustade sig med livsförnödenheter och steg ombord olika slags fartyg och farkoster hopsatta i största hastighet och kallad av nöd. Jag har sett häftiga stormbyar, översvämmande vattenmassor, de förenade antända skogar, regn, blixtar från himlen, jordbävningar, sammanrasade berg. Städer jämnade med mark. Virvelvindar, de river ner sig vatten. Träd och människor i luften. Grenar avslitna av vindarna insugna. I sådant med människor ovanpå. Träd uppslitna, överhopade med människor. Skepp. Brutna, stycken utav och krossade mot klipporna. Tusentals, åter tusentals hänger kvar ett sista ögonblick innan virvlande strömmar drar dem ner. Tusentals och ännu fler och människor. De sitter i träd och inte kan hålla sig kvar, utan faller de pinjekottar. Stan behöver befinna sig i en motionsbrissla. Träd och klippor, tornkullar, fyllda med människor, båtar, bord, brödlådor och andra redskap att flyta på. De flyter en stund som strån och kvistar. De dras ner i virvlarna. Kullar översållade med män, kvinnor och barn. Vår resa kommer inkluderar i er och blixtrar från himlen. Och etableringsfrämst. Som belyser bilden. Jag är övertygad om detta, för jag har sett det. Jag såg det i Ain, och jag visade det nu. Men vattnet stannar inte upp och visar sig för mig. Jag springer efter så gott jag kan. Men jag såg det. Jag såg det en gång.